Att jag vänder om och slåss för jag tycker det behöver inte hända, men det finns en viss... Mello Kvällborg, stagga till nu för fan! Finns en viss risk att man kan få typ lite input-läge. Mello! Är det fucking Melodifestivalen? Ja. Vill ni att jag vänder om? Alltså, det här blir det sista gamet för mig som ska sitta och bänka. Är det så roligt? Vad ska du göra? Sitta och kolla Mello såklart. Det är det klart att jag ska sitta och kolla Mello. Gang rape. Gang in i hörnet. Det är taskigt. Ja, han blev fuckad i det där hörnet alltså. Titta oironiskt på Mello 2019. Jag tar A. Ankrar gärna på A, så att säga. Jag kan gå med. Jag kan gå rot mid A. Rot mid? Är det en råtta? Mm. Team damage is enabled in this match. Vad bra, kan skjuta i knäna. Jag går A först och så rotar jag ner. Jag vet om det inte blir något snabbt. Du kan stanna här och chilla bara därför med den. Foxy! Ja. Nej, det är B. B, B, B. Åh, oh, det är B-rullens bomben. Farsa. Nice krav. Nice krav, nice krav, nice rest. Åh, oh, jag kom igen! Var det 5 HS också? Ja, det var det. Nairan, bairan, grabbar. Din jävla cowboy alltså. Ja, jag är riktigt jävla. Kick on it, brother! Smurga du. Shit, nu har vi gått åka alltså. Fan, bitch ass boy. Hallå, vad löft alltså. Jag frågar om du smakar, men jag smakar. Ja, smakar först du som du råttar. Ja. Perfect plan. En dinkad boost. En av mig. Jag tog en smak. En uppe boost. Dörr död. Jag kommer mid. Jag kommer mid. En ut fork, en ut fork. En ut fork. Ja, oh, min upp. En sök. Bra. Nice. Bra lir, Timma. Alltså fucking decoy. Jag smokar alltid först på Ara. Så du är kvar. Det är bara att säga till när du inte har smok. Mm. Nu vinner vi den SMG-rundan också, så har vi bra jävla cash sen. Ja. Grenade out. Titta in i dörren alltså. Okej. Okay. Sneaker. Det är en liten glipa höger i smoken. Ingen är dörr. En roten av mig, eller mid. En boost. Alltså va? 40 in 4 fick jag på. Det är 2 utanför A med en och en oj. Deploying flashbang. Jag går upp bilen så jag är fett låg. Smoke på. Jag hoppar och kollar. Jag såg ingen där men de kan lurka. Han lämnar B. 2 A med. En där. En ute mid. Jag kan bossa med blådan. Akta mid highway boys. Nej, till sides. Såja! Snyggt jävla. Fan vad lätt. Let's go! Åh, oh, Emil! Nej, jag har så kort arma! Jag har så kort arma! Vill någon ha AK eller någon smål HS-vinkel? Eller alltså... Jag tar en AVP faktiskt. Men tack för erbjudandet. Smoka inte av dig, smoka inte. Jävlar. Ja, han är där ute. Ja, jag håller bara vänster. Det är nice, Sunroom. Snyggt, det är bra. Jag tror han tror, att han gömde sig, men det gjorde han inte. En är av män, drog mig igenom smoka. Nice. En till ute av mig. Jag backar B. Ute, han är typ truck tror jag, eller? Lätt så. Nej, det är ingen tryck. Amen, öppet. Eller. En är mid, framför röda. Utevänt. Jag har inte mid, akta highway. Close, highway. Fitta! En är mid, tak. En var inne, vänt. På highway.
Bara lägga av! Molle är söt och säkert. Han steppade typ där. Eller hörde jag helt fel? Jag tror jag var ute med alltså, mot Z. Kan ju vara där nu dock. Noll. Gör då. Jag vet inte, de kastar i rundan alltså. Nice. Enkel. Nice. Gör dem! Alltså, gör dem! Alltså, jag blir fan lite lack också. Fan, gör dem alltså. Wow! Fucking bots alltså. Alltså, alltså fan. Det här hände till mig alltså. Jag hade lämnat gamet alltså. Ja. Jag behöver droppa. Bad. Tack. Är det någon mer som behöver droppa det? Nej. Alla har det. Okej, nice. Det där är en sån här runda som hade fått en ryss att tilta sönder på facet. Ja. Det är så runt som jag hade quittat gamet alltså. Ja, jag hade fan också gjort det där helt. Det är Nob Sema i laget. De kan ha hunnit förbi mig i piken. Steps av mig. Jag vet med. Jag smokar av sen backa. Boast log. Har vi en flash till mid för nå? Har vi en flash till mid? Ja, jag flashar nu. Ja, men en dörr. Han var kritvit. Det var en annan med AWP, han var boosten. Innan. En av mig fortfarande. Jag vet. Det är spawn clear. Nu kan jag inte hålla B längre, nu får jag köra på. Ja, AWP, av mig. De kan, de här grabbarna kan jag lösa, de måste. Han är låg, tror jag. Eller kod. Två av mig. En död av mig. Sista av mig, va? Ja. Ja, sista av mig. Nice! Jävla hoja där alltså. Gabi! Jag behöver dropp. Ja, ja men. Jag droppar den. Lägga en. Lägger den. Jag lägger. Typ. Jag ska flasha in mig själv och med henne. Ska jag vänta med smoken eller? Nej, du kan lägga. Ja, men är clear. Wow, en där, död, en backar. Gör upp det. Mid. Alltså, det, jag tror du menar som du är mid i början av Arvid. Ja. Jag bara tänkte ifall de rushar då. Close boost, B. Amen. Amen, Amen steps. Backar mid. En mid garage. Är det vi som på event? Ja. Close mid, AWP mid. Ja, 70 han minns. Går ljuslös mot B. Då har väntan upp en armut. Ja. Inne B. Det fanns... What? Ja, en brand, men hur fan ser han mig? En är inne va? Jag tror han backade upp på höjden. Andra kommer. Ja. Under höga. Molla side. Längst till site och snacks typ. Bra. Sista mot B-lobby, B-lobby. Ska du pusha av main typ? Eller mid main? Sjukt ändå att vi har fem runder i rad ändå, om man säger. Vi kan nöjda någonstans. Kanske. Nöjda mid main då. Mm. Min blir helt själv. Boost. Jag boostar upp. Meldar. Nej. Åh jävlar. Två midgrans. Han är två. 96, 96 i 100 typ. En till ekko tyck. Eller ja, nej. Det är ju tajt mycket. Det hade typ varit nice med en till ekko. Ja, vi har lite utility. Jag är på den. Jag ska vara nöjda boosten den här. Åh, jag är så vit! Throwing a grenade.
Höger sidan är boost. Två. Ja, boost. Fitta. 50 boost. Två är låga typ. Backa B. Amen. Sen, tror jag. Ast. En i manet. Två moment, tre kanske. Jag kommer köpa en AWP i minne. Ja. Ska jag gå mid från början eller? Ja, om du vill. Alltså de brukar gå boosted med sina en. Ska jag smoka eller? Let's go! Jag kan smörra. Eller du kan gå A i och för sig, AWP nu. Jag målar boosted bara. Okej, en dead boost. Bravo. Jag håller bara väntrummet. Jag håller bara väntrummet. Han är i väntrummet tror jag. Jag håller bara boosten. Död mitt. Snyggt död. Man kan boosta vänt och grejer nu boys. Ja, bra Alba. Snyggt Alba. Fucking smoke. Jag håller fortfarande på väntrummet. Håll. Har du smak? Det är med. Smaken fejda. Jag håller vänstersida smak. Flashar en B-lobby, vänd dig om. Bra. Jag tror inte det är någon väntrum alltså, hade han försökt ihop. Men jag håller bara den där nu. Mm. Transit. Reverse snacks. Jag kan öppna och kolla snart. Amen. Jag går bil. Är de ute? Ja, de kan vara ute. De har smakat av mig. Är det tryck? Kåten. Död kåd. Bomb ligger kåd. Bomb ligger kåd, de har ingen tid. Han är inte tänkt. Ja, nej. Ligga AWP. Electric. Vad då då? Electric AWP. Jag kan lägga Alma. Jag hänger smoke nu så jag mollar boosten direkt på den. Och själv börja eller? Ja, kan jag göra. En snabb flash B. Moll under vänt. De har smokat av B-main. Kan gå in i väntrum. Jag försöker. Ni två får hålla mig då. Jag rottar lite mot. Timer gick upp boost precis. Precis när jag har smoke. Step checkers. Jag håller checker, jag håller. Jag håller inte B-lobby. Hur ser det ut av? Amen steps. Amen steps också tyckte jag. En till B-lobby. Kan vi checkers nu? Checkers där. En där. Mitt garage där. Bra grabbar. Snake boys. Jag har mitt. Bomben ligger i. Sista hade AWP. Nice. Bra. Jag hade fan damage av dem. Jag behöver dropp. Jag stod och haxade som fan i dörren. Jag kan inte droppa men Alba kan droppa. Ja, Alba borde kunna mycket parish. Parish? Parish i sovrummet. Räkfitta. Räkfitta. Så jävla bra. Det är så jävla bra. Var med i vänt nu ifall de rullar B. Ja, jag står av för det. En! My bad. Ja, min steps, mycket. Ja, det verkar bli. Rötta skiter med. Jag flashar framför röda. Nej, det är inte ens. Nu flashar framför röda. Akta trucken alltså. Kåd då. På röda. En truck.
På röd igen. Sista på röd. Nice. Jag behövde en triljon i steps och backade av oss. Fucking panik. Jag ser en dropp på den här. Så jag... Jag lägger. Okay. Kasta tillbaka den. Då får jag utility. Utility? Utility. Om ni spelar den där mappen med Lithia eller? Nej, men Itali, den är ganska bra. Itali? Kom in igen snabbt. Låter du väl? Oj. Stark. Akta boost nu. Ut då! En ny truck. Bomb ligger då! Oh, ute side pins. Lugn nu, vi tar dem tillsammans. Jag fick bomben. Jävla barbecue alltså. En truck typ. Oh shit, och fade smoke alltså. Bra. Vad? Shroud. Truck död. En dörr. Ska ha 40 dörr typ. Bra. Sista är sight. Måste vara sight. Jag håller bakom röda. Flashar in en sight. Han är kvar alltså. Kod eller sight? Han är kod. Jag håller vänster kod. 24. Alltså fan, att han står öppet fortfarande. Shit vet du, då skulle gå tillbaka så bakom alltså. Fuck det. De har ju lärt sig att vi är en par nu bara. Ska vi stäcka eller? Ja, jag tycker vi stäcker. Nej, kan stäcka bara. Mm. Nej, vi kan stäcka Alva. Vi gömmer oss alla bakom röda eller någonting. Mm. Alva, du får stå kvar och jag kan stå med den och skjuta lite urs. Alva, död du. Spring in av med den död. Jag vet att du spelar. Ja. Är man med? Ja, jävlar. Ja, nu vet man att det är några. Nej, men inte av med. En där inne. En highway. Men det är 50 highway. En woman. Tora. Lille hå. Ska vi köpa eller? Ja, vi köper nu och så. Ja. Kan nog sätta två på A nu alltså. Två out, två mid. Så köp passivt mid bara. Ja, men kör du close mid då. Jag har två med. Ska smoka på igen. Solo. Jag har ingen molle. Jag håller bossen med fucking scout. En boss. Aj, fan. Bra van. Fucking jävla. Stöps av mig. Kan vara ute. Bra. Snyggt Alba. En till dörr. Ute side. Bra. Bomb ligger då. Jag careless pushar Böja. Kom och boosta mig. Dörr. Vilken taven. Kuk. Sorry, jag skulle ha väntat. Nej, jag fick... Hur kan jag inte få den? Jag behöver dropp. Det ligger en fyra. Hala eller? Jag kan droppa en till. Okej. Okay. Nej, men alltså seriöst! Du kan... Vad är det? Alltså jag hade texten alltid uppe. Spammade sönder E. Jävla hårdspel, det var att installera. Åh, oh, arrivlig. Psyk! Flasha in mig själv. Detta blir glorious. 86 skadad B. Ja, jag dog i smoken. Det är minst två av mig. Han satt där alltså. Han är där inne. Han är möjlig. Under hög. Två in. Det var mer inne B. Nej, HS och Innesight med bomb. Vad fan gör du där? Vad gör du där? Värre än throwback. Just idag är jag stark. De vann ju tre av sina runder på att visade pengar. Jajamän. Nark, Kenta. Kenta är fan legend alltså. Kör vi... Ja, vi kör. Ikonen! Vem vill boosta? Jag kan boosta. Vem vill boosta? Emil, vi hoppar upp och röjer och blir sänkta från kört som vanligt. Ja.
Nej, ni ska plocka mörra. Kolla nu, 5 HS för var. Chillar vi lite. 3, 2, 1, let's go. Klaus eller nåt? Hur säger ni med? Eller, sight. Vad är det sight? Det är bara isa. Nice. Du såg den. Man. Två där. Höga. Sight. Nej! Fin! Fucking gut knife. Okej, okay, vi kör en... den som har bomb går dörr och gömmer sig. Sen rushar en in A main och liksom bara säljer sig. Och sen går resten slow B. Så de tror att det är en A-fake och sen tror de att det är en B, liksom B. Och sen går okej, okay, jag kan plantar. Gå A då. Ja, resten går B. Alltså jag ska bara suicide A. Ja, och vi står här på kontakt ifrån en pusher. Och sen när du har hoppat in så går vi här. Så tror de att det är B-plant. Det är fan next level. Börjar du köra med nu, I guess? Ja, gå in dubbel. Två. Då smyger vi på här. En close. Nice. En B-site. Ja, jag tror vi skulle... Lägga vapen. Ja, jag blev... fucking nöjd den. YOLO, give me the plant! Give to me all the money! Det är bara next level grej, bror. Glockar de, bror, alltså. Ja, bror. Det är dåsigt glock. En glas. Säljer ditt liv. Ja, gör det. Fuck. Kod. Ja, de små. Jag har 47 på en. Han har ingen grej! Vad säger det? Vad är det här alltså? Wow. Ah, grabbar då. He's strong. Oh my god. Bra grabbar. Fett bra. Don't be a loser, always buy a defuse. Yeah. Yeah, if you don't defuse, you lose. Booster up. Nice level strat. Tack. Det var OB strat faktiskt. OB är fucking sköning strat. Oh, död. Oh, en till mid. Fuck asså. Alltså. Scout B. Gav en boost, gav. Absolut. Tunga är min bror. Var han close eller var du van med? Jag vet inte. Connector, connector. Nej, jag ramlade ner. Alltså fuck vad jag inte var med på det här. Sen kan jag boosta mig hem, bror. Elda med. Han kan vara sam, nice. En eventrum. Jag är säker på att jag kan se vad jag kan hitta. Bra, vänta ett par. Snyggt. Det var två på B, för en var scout och en var eventrum innan. Ja. Jag är öppen mot Bale, om ni kan klara sight. Han sitter fork. Vart? Bra. Bra. Sista B då. Borde det vara. Ja, ah, sista CTB. Jag flashar. Alltså, jag älskar när man mollar MBK och snubben... Åh, oh, shit vad de är dömda då alltså. Tar ett steg ut och försöker duellera och bara brinner upp. Eller dör av en AK-kula typ för att han brinner samtidigt. Mm. Det är trevligt. Tiff för dropp. Nej, men så mig. Boosta upp röder då. Sitt och håll bara. Ifall de nöjder upp. Jag håller på. Jag går och boostar. Jag kan hoppa upp också. Jag sitter till höger. Push B. Fyra push B, fyra push B. Fyra push B, spring bara, spring bara. Jag håller där.
En till ljusas. Ja, ljusas. Jag har inte fler dock, det var fyra bara B. Fyra push. Upp med vapnen. Plattas safe på. Ditt, du hade AK va? Ja. Jag satt vid det lilla huset innan man går in i B. Han kommer ju försöka save varandra där alltså. Ska vi jaga? B-låga, B-låga vid träd typ. Var det en högersida eller vadå? Ja. Var han död? Han är helvetet. Den jäveln. Den jäveln. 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 Kan någon boosta mig? Absolut. Känner mig manga som är... Innan har jag fan spelat Mel mot förut. Känner jag hans jävla... Han är inte så bra. Jag har sett bättre. Rätt sen då. Alltså jävla flygande. En i väntan. Oh. Literally typ precis under vänt. Ute mid eller inne i vänt? Ute mid. Men precis vid vänt. Han var inte så. Ja, han var i vänt. Han brann. Låga. Fuck. Låga i smokat nu men han är låga. Ja, ah, står taket. Fitta. 40 gjorde jag bara han ute i mid. Oj, oj, oj. Har ju sett han dara förut. Så var det fyra lämnar i batteriet. Så det har blivit visig. Åh, vad fan jävligt. Fuck, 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 fuck. Stå här då. Han lyssnar på dig. Han har inte tagit. Det når inte iväg. Jag kan dråba, gråva. Jag kör på en bössa. Jag kan molla vänt som vi vill. Kör den ett buset. Mm. Flasha sönder mitt då, ska jag lappa ut. Ja, jag tar gärna en boost alltså. Vi kan flasha och sen boosta. Men jag hade ju en tack på cash. Eller om elda. Det är lugnt. Jaha. Jag hoppar över sen då. Jag ska bara springa ut. Ta fler boost. Jag sitter fast i smoken alltså. Är det clearat close nu eller? Ni som är uppe på boost. Ja, close, clear, close, clear. Ja. Så, sandbags. Börs här. 3A, 3A, 3A. En till A. Aha, en till A. Kom mot B då, vi kommer mot B. Spån en här. Smoka låga. Sight död. Nice. Åh, vi brinner! Jag har plantat safe på. Den var från här. Ja, det var... Molly H. Molly H. Vänt, nere, vänt, nere, vänt. Jag är tåpe. Spela mig. Oh, det här var nu, nice. Snägg boys, bra träd. Need rope. Jag drobar den. Attack. För jag kommer inte ihåg min strat. Den var OP. Den hemliga straten. Nej, men jag tror det var A fake into B macka. En sak är vit. Jag valde att vänts. Höga på honom. En highway. Sak är vit är odödlig. Nej då. Ingen enda boost.
Kör vänt till B så splittar vi. Ja. Kör vänt till B. Forklift minus 42. Ta min AK tror jag. Kör vänt till B. Oh shit, jag har mollo i handen. Det är knas. Jag smokar låga. Den är knas. Och sån där brinner ner också. Ja. Flurka höga. Har de AK eller? Ingen aning. Nej, det är ett HP i konne. Jag... Hur fan... Va? Frågan är så han ser mig där. Frågan är hur jag skjuter den i huvudet med AK utan att han dör. Ja, bra fråga. Hax. Jag tror jag tog min AK i... Main! Ja, main. Jag mainar. Han har tagit min AK. 94 är en. Jag menar fan, och dra ober. Droppade en ball. Jag... Är alla på en till sen, eller? Ja. Det är Mello, så är det själv. Mello, bror. Mm. Då ska inte du kolla Mello eller? Nej. Ja, jag har GG-bomber, ramlar upp. Nära, nära, under, nära, under, nära, under. En till, två till. En till jätteklaus, en är klaus, en lång död. Hur jävla var det du blev? Tar att vara med. Du kan gå ut. Klaus med... Jag laddar dem. Oh, aha. Clean. Klaus med, va? Ja. Ja, ja. Bra man. Korta död. Tre och den, nu kör tillsammans. Mollar, sandbags, ja. Går vi B eller? Vad gör vi? Sista har varit A-spelare. Då väntar. Oh, shit. Sista har varit A-spelare. Jag tar vänten då. Nu ser jag här uppe ingenting. Långs. Hjälp. Come in the sight of my time. Clear det. Take care. Ja, han är bakom Zeta. Han är bakom Zeta. Han är Conny typ. Zeta Conny. Kanske ta vapen och spara. Ja, han kommer ta vapen säkert. Ser ingen Zeta. Jag står mot mid. Jag är inte för mycket nu bara så att han får samma runda som vi fick. Nice. Som man kör Emil Supreme. Jag droppar. Doritos Supreme. And Chicken Supreme. Doritos and Mountain Dew. And Black Pepper Supreme. Supreme. Wanker Supreme. Det här är så jävla nice. Sex föräldrar mellan högsta och lägsta. Jag droppar om och lite safe nu. Många mid, många mid, många, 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 många mid, många, många mid. Jag tror det var tre pers till. Inte säker, men jag tror det. Oj, jag är noll och fel. Sorry. Det var bra. Nu kan jag trombosa. Så är det inte satt i alla fall. Nice. En är satta. Satta död. Aj. Ja, oh, jävlar. Åh, oh, jävlar. Du var där. Shit, vi är inte med. Fuck, och du? Åh, sajt sista. Spelskift med chapter 2. Nice. GGVP. Fan, kör du för jävla löp? Jag sprang igenom hela B, det var clear. Oh no. Oh, I'm halfway there. Oh. Den var väl lite mer Mello? Alltså, jag har inte kollat ett enda avsnitt Mello, alltså på 10 år säkert. Fucking avsnitt. Vad säger man då? Det är väl fucking avsnitt.